Jag tror det va? Ska vi nog. What the fuck? Gick in av vägen. Is what must be done. Yeah. Everyone but you. Yeah, no. Wow, bakom dig! Wow! They should have talked. Han är bakom dig, är bakom dig. Ah, han är ute. Hjälp, hjälp! Ah, han är på mig. Vad sa du? Han droppar ett vapen där ute. Hur då? Fuck, en till idiot! Wow! Går det fel, jävel? Wow! Inte in i mig! Hallå? Jag knivar honom mot ryggen. Wow, det är en till den. Eller om det är han. Sitt samma jävla du. Håll honom. Oh, wow, är jag nere? Jag har ingen aning hur det hände. Den kan vi inte ens trycka på heller. Lät som en hund. En till! Vart? Ja, men jag håller den. Har du den? Ja, men jag kan ta... Wow! Fuck, jag är nere! Åh, jag vet. Wow, där var han. Det var den. Och det är två! Wow, nej! Få upp mitt liv lite. Det är en till! Eller någonting. Jag håller han här i alla fall. Det är tre stycken eller något. Jag är nere. Jag är nere. Då måste jag... Nej! Vad jobbigt. Svart! Är det från början? Nej, det är nu. Det är nu när de tre kommer. Åh, oh, där är han! Åh, oh, bakom, bakom, bakom! Nej, jag är ner. Wow. Oh man.
Save us here. Funny no doubt. Nej! Redan nere! Oh men! Det är för svårt det där. Nästan. Wow, akta! Det är en till! Höger om det. Nej, jag åkte ner! Oh, men måste du åka ner hela tiden? Jag har ingen aning vad som är med. Det. Åh, oh, så segt! De blir så frustrerade när det går om hela tiden. Jo. Vad händer nu? Det är... Nej, vad händer? Ja, självklart. Client connection lost. Jag tänkte väl du bara spratt. Men nu svårigheten är om att... Om att det är lika många, men att de är lite lättare. Men det är ju hur många som helst jag är nere. Jag vet, jag kan inte göra så hur länge som helst, för min gubbe blir helt plugg och måste... ...hila upp sig lite, eller vad man kan säga. Åh! Oh! Dö! Du. Är du en sån gubbe? Ja! Nice. Vad är han? Det roliga är att allting när han skjuter på mig så blir det pixligt. Här har vi en till. Han har ingen armor på sig nu. Jag har ingen armor på den nu. Jag ser han genom väggen. Väggen och sånt. Nej! Va? Jag blir av med den. Men du, var du dog du? Nej. Det gjorde det ju. Nej. Vadå, varför blev det mission fail då? Blev det det? Ja. Jag har ingen aning, den armor tog, eller min sån tar ju slut. Och det borde inte bli mission fail, dog du helt eller? Jag har ingen aning vad som hände. Men bort från mig! Hjälp!